Game Show! Un jam inni! Och vad sa jag när jag gick ut med i video 3? Så att gärna med Lou, stand of duk, då gärna med Ahmetin. Game Show. Alla, jag lät på derby med allting jag med på mig, vad är jag med skamlös? Sjåg, nu kan jag med att vi visar bomben. Sen, vad ska jag med ut? Men att vi så bomben skina. Bara har inte en roll. Okej. Pappa. Jag smäller. I'm alright. Kuy o insan. Az jol semdutlyal. Që djemë ku ka me leo bombën, ku me leo në djemë, hajta kontinuja. Ja, vëlla e me aktivizu bombën, se pa aktivizu ka. Vet du vad jag säger, Ahmed? Det är påsning jag ser. En mål. Pratar så bara vi vet en ut. Pashok jem, bro, pashok jem. Pa gjoj ka e dhomen.
What the fuck? Oh, doi. Oh, che non c'è più polvo di em. Pasciocchiem, bro, pasciocchiem. Vediamo che non c'è più trollo alla temi. Ma che è qua? Vediamo, ma se si è portato male, so che i dot non sono. Več satan. Pune ti... Ljudjem, ti pa Chanel men. Šo ma vidjeti digli na mot? Nej, det stas. Av du skär. Av kru. Ska vi stämma och chatta här? Oui. Ahmed. Van fel, mert azt nép nem szokani nyert. Milyen van? Milyen van? Milyen van? Milyen van? Altinja! Amar a fej. Itt altinja. Nem arról. What the fuck? Vad jag kan inte ta it. Jam står som en nubbe som är stor. Bomb has been planted.
Schau es, wenn man richtig gelaufen. Ich bombe. Ach, oh Mann. Cool. Ich kann nicht bomben. Alle kann man nicht. Ich wollte doch schauen, ne? Nun kan jag få bryta om det. Jag får bryta om det. Kul. Ja, det är kul i du. Jag är morra. Jag vill svara om det. Bomben åt min mamma? Ja, bomben. Och då, det duktar. Okej. Jag kan vara det. Kån? På någon vägkina? Ja. Kån? Snipe. På det? Så snipe inte har jag prövå? Ja. Har jag prövå att styra här? Har jag prövå att styra här? Hej, jag ska se på honom. Bo! That's not if I come. Not if I come? Jag vill bli glad. Kan du bli glad? Not if I. Okej. Hej, man som joy. Vad fri. Har det kem sniper lova nu? Jo. Och då allting, ja. Och då var det på det. Jag får vann det så lite. Tja. Har det gick. Ja. Aqui não é problema. Ei, nem metro largo, Jacon! A tu estás aqui num cheitor. Onde é que cheita, estás aqui? Olha! Juma nem para não ver, está aqui bem juro, pô! A pô! Pô! Olha, meu maju! Olha, nem Deagle! Mor mas soll ich die Girl? Was? Fahr mal bei mir mal. Nein, dann nehme ich. Los! Vitore! Tip, nein, dann nehme ich. Aber Tip, nein, dann nehme ich. Kreis am Timor. Faleminderit që po mërmanja që ju ka pëlqyer kjo video. Shpresoj që të ketë like-a dhe subscribe-a. Faleminderit shumë. Faleminderit.